Jag ville bara göra en kort video gällande en termostat och 351 Cleveland. På Cleveland så är det ju en speciell termostat som kanske inte alla känner till. Så har du en vanlig Ford termostat så kommer du antagligen få problem med värmen. Motorn går varm. Och som du ser mitt i bild där så är det ju där termostaten sitter, och i botten på den så sitter det normalt sett ska det sitta en mässingsbricka, en så kallad restriktor. Har du inte en sån så bör du nog skaffa en sån. Och till det så måste man också ha en speciell termostat som kallas för Robert Shaw. Och den ser ut så här. Den har alltså en krage, en konisk krage där. Och vad den gör är att den begränsar kylvatten att gå igenom vattenpumpen. Och när motorn blir varm och termostaten öppnar så medför det att kylvattnet går till allra största del genom kylan. Har du en vanlig Ford termostat kommer det mesta gå den enklaste vägen, alltså minsta motståndets lag, rakt ner till vattenpumpen och gå runt i motorn utan att gå igenom kylan, och då kommer du få värmeproblem och motorn går varm. När du lägger i denna här så kommer han mer eller mindre att sluta tätt mot den där restriktorbrickan, inte helt men väldigt nära. Det här är ju något som inte alla känner till, så jag tänkte jag skulle dela den informationen. Så har du problem med värmen så här är en av åtgärderna. Andra åtgärder är troligtvis igensatt kylare, dålig vattenpump, spricka i blocket, spricka i toppen, kass, topplockspackning, ja. Dålig kylarlock, kyllocket håller inte tätt för du måste ju ha tryck i kylsystemet också. Och har du ett otätt kylarlock så får du också problem med värme, mest troligtvis. Ja, jag skulle bara dela med mig om det. Jag skriver i lite länkar på var du kan hitta den här termostaten, för den finns inte tillgänglig överallt. Okej, tack, hej!